Det var någonting med bajamajor, någonting sånt där. Och han sa det att det var en riktig skitbudget. Och han började beskylla oss för vissa saker. Visst, kan jag hålla med om att det var en skitbudget. Men... och så stoppar vi in lite träbitar. Och så ska vi hoppas att det inte ryker in. Det viktigaste för mig är att vi ska försöka stoppa invandringen till Enköping och ha en noll överenskommelse med Invandrarverket. För att nu har vi tagit emot 166 ensamkommande flyktingbarn till Sverige eller till Enköping här. Och det belastar socialnämnden med ganska stora pengar, men vi får ju statliga bidrag tills de har fått PUT, alltså uppehållstillstånd. Och då kommer de kostnaderna falla över på kommun, och då handlar det alltså om 1900 kronor per barn per dag minst. Och de kostnaderna kommer belasta socialnämnden med cirka 100 miljoner om året i kostnader. Och det kommer inte Enköpings kommun att klara av. För att vi sitter i vanliga kommunalfullmäktige och diskuterar kanske belopp om 5 miljoner här till tekniska nämnden, om 10 miljoner där till, vad heter det, ombyggnad utav Energiverket som, och sådana saker, småbelopp. Titta, jag fixar till det. Nej, det slocknar. Mina barn och barnbarn ska kunna växa upp här utan att leva i ett kaos och få en ordentlig skola, och att jag ska kunna åldras på hösten utav mitt liv på, och så få den vård jag behöver. Och det ska de andra människorna och de åldringar också få. För att vi ställer grupper mot grupper här. Ska vi ge pengarna till oss själva eller ska vi ge dem till invandrare eller till utländska medborgare? Det kan inte jag acceptera att vi ska göra. Utan vi ska leva upp här och pengarna ska gå till oss. Och så ska vi hjälpa invandrarna istället på plats i deras hemländer. Det är det viktigaste för mig. Men här ger det alltså 4000 kilowatt. Oj! Jag måste öppna fönstret eller dörren. Då ska jag berätta. Det här är svensk kultur. Om det inte är någon som säger att det inte finns svensk kultur, så har vi det här.